Alltså han har lärt mig så mycket i skogen var som helst. Han kanske har ett intresse med fiske och jakt. Och det tyckte man i skogen fick lära ett stövlarna. Tätt utan rör. Då kunde man gå upp och mjöl. Så det är gräset som är ute. Då plockade han gräset och satt i stövlarna. Så det fick ju inte låta när man gick. För det skulle vara tyst i skogen. Man fick inte skrika åt varandra. Man fick inte brusvissla. Utan jag gjorde ofta så här när man gjorde. Thank you.